Ett årsbästa på 6,65 från Ryssland, Polina Lukyanenkova. Från USA, 6,90 år, Shakira Saunders. Från Storbritannien, Jasmine Sawyers. En av världens mest stabila längdhopperska från Ukraina, Marina Begromanchuk. Det betalar stabiliteten av en topp och hon kommer att gå ner den här benen i några år. Och sen blir jag tillbaka efter skador i Anna Spanish! Och på tal om tillbaka, hon står på en längdhoppsbana igen efter en succéfilm inom säsongen, tävlades för Ullevi.
Så nära att du försöker ta det här sättet.
Mästerskapet över här i bara och den med 6.55. Med nysatt efter utgivning på 3-3 år, Lukas Vallhänger!
Jag har kommit på att det är en kramen där ute och vi går till sjätte banan. Ja,
Thank you.
Där vi alla har klarat 5,92, vilket är enormt. Som är lägre av den berita av Sverige och Linden. Lägg upp kanske nya, utan att röka på Det är lite som att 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 det är lite som
Tovar kvar att springa. Den som leder är Lukyanenkova. Den snabbaste fältet i år med 9.07. Världsledarresultatet är 9.00.67. Någonting att rikta in sig på. Krause är 3 och Jeffwedge 2. Ja, det blir Tovar kvar. Då startar vi tiden för Armando Tantin för 6.02.
Thank you.
6,72, alltså för kraftig. Det är inte riktigt för att se upp topp 3, men härlig årsdebut, vi kan säga båda lopp inför Tokyo. 4 stycken tävlingsrekord hittills under kvällen. Hittills under kvällen.
redo.